Hallå där och välkomna till den här videon. Idag så är det dags för mig att kolla igenom 300 disketter. Och det här gör vi inte i en video, utan det här kommer att bli en serie. Så det här är introt till den här serien som kommer att sluta i att det blir kanske 10 videos. Ingen aning om hur mycket tid det här kommer att ta och hur mycket jag kommer att vilja visa. Men det här är introt, så häng med! Ja, då fortsätter vi på det här. Jag är inne på 5, låda 5C. Och jag har testat Indianapolis. Och nu ska jag testa Advanced Tennis. Starta maskinen. Kan tvn gå igång då? Igår så tog batteriet slut så jag kunde inte fortsätta spela in. Vi fortsätter idag. Det är rätt kanal. Nej, det är det inte. Det ska vara 2. Ja. Startar vi Amiga. Det är bra att den har fått vila lite. Ja, då laddar vi disketten. Och då har vi fler öl att dricka med, så fortsätter vi med det med. Lite nyktrare nu än vad jag var igår. Nemesis, Advanced Tennis tror jag den heter. Vi kan se hur det ser ut med ljus. Det är lite olika ljusförhållanden här. Solljus utifrån så det hjälper faktiskt till. Jaha, vad händer nu då? Ta en stund och ladda det här kan jag. Ladda, ladda, ladda. Det står ju jättedåligt skrivet här vad det är för någonting, men det är ju inte de grejerna i det. Stämmer ju inte. Woo! Lite falkspelande är det ju. Jag hade ingen aning på de här disketten alls. Jo, det var 2 som låg i rad. Vem har programmerat den här musiken? Det låter ju för jävligt. Advantage Tennis var det ju. Inte Advanced Tennis. Fan, jag glömde sätta på mig micken. Så, nu här är väl bättre ljud igen. Training. Enter. Kör igång då. Kom igen då. Ja, det var joystick en annan gång. En blandning av joystick och mus. Alltså det här spelet var säkert jätteflashigt en gång i tiden. Nu är det inte så häftigt längre. Ja. Åh! Oh, det var ju ganska fett. Alltså de har ju lite klena ben och
racket är typ ihåligt, men annars så själva spelet som sådant verkar ju rätt okej. Okay. Däremot så var det väldigt svårt. Jaha. Ja, svårt för att slå över nätet. Ja, men vad i... Ah! Fick ju bollen över nät. Ja, andra gången. Ja, detta kanske är kul om man spelar två. Ja, vi är nöjda med det. Det var Advantage Tennis. Och för en gångs skull så var det skrivet på disketten. Så. Nu har vi... World class leader på går inte läsa vad som står då, som vanligt. Då testar vi den. Här kommer ju någonting. Snart dags att skriva ner vad det är på den. Eventuellt. Jaha. Alltså undrar om det inte har med inkompatibiliteten med grafikkortet i denna att göra. Det verkar ju som själva spelet funkar ju. Eller spelet demon rättare sagt. Ja, den vill inte köra vidare då. Men att det fungerar på i någon form, det tror jag. Jag gör så att jag skriver ner den. Ja, kan inte så roligt lyssna på den. Vi laddar nästa diskett. Där det står att den är tom. Det var den nog med. Lägger vi den till de tomma disketterna. Det börjar bli många tomma disketter. Ja, det är faktiskt ett antal där. Då står det save på denna, som står det tom på nästa med. Jag ställer undan dem. Jag får lita på den texten. Så pass. Vad det är save till, det vet jag inte. Dogfight. Kan det vara någonting? Kollar vi på den under tiden som jag skriver upp den här disketten. World class leader PORD PORD. Ja, jag skiter, skrev upp resten, det var ju bara konstigt. Den verkar ju okej denna, men jag skriver frågetecken okej. Okay. Har vi den? Vad händer här nu då? Ja. Dogfight. Kom igen. Ladda in. Ladda på bara. Kan jag... Häller upp lite mer öl så jag blir lika full som jag var igår. Jag drack ju bara 10 öl. Jag blir lite full på slutet här. Det märktes ju. Slutet på inspelningen. Mm. Ladda, ladda, ladda. Är du färdig där eller? Eller vad håller du på med? Ställ ölen här framme. Man har spelt om kul. Vad händer här nu? Ingenting. Ha. Dogfight heter den ju. Står ett frågetecken på den. Då har vi en diskett till med Nuclear War. Det har vi ju spelat innan. Nu ska se bara om det laddar spelet. Så nästa här är ju bomb. Kan vi skriva upp direkt. Sparar vi lite tid.
Kodak-disketter. Är det bra kvalitet? Det var ju så att de här disketterna, det var väldigt bra kvalitet på såna här disketter förr i tiden. Men ju längre tiden gick och när PC började sitt inträde och så började disketterna bli allt sämre. Och så började disketter få väldigt dåligt rykte på grund av det. Men alltså från början så var de inte så tokiga. Om man bara hanterar dem på rätt sätt. Man lägger inte dem på en högtalare eller drar dem med en magnet och sådana grejer. Man får ju tänka på det. Så jag som håller på mycket med högtalare och grejer, jag får ju tänka på det. Och innan det var chip i kreditkorten. Eller betalkorten. Ja, då fick man verkligen tänka eftersom man inte la dem på fel ställen. Och höll på med basar och sånt. Då la man gärna undan plånboken under tiden man höll på med basarna. Det funkar ju. Det är okej. Nej. Nuclear War skulle jag ju skrivit här. Sitter jag och skriver nästa på den raden. Då skriver jag. Jag skriver in det här. Klämmer in det här. Att det är Nuclear War där. War. Okej. Så tar vi nästa. Eller ska vi börja spela på detta? Ja, ska vi göra det? Så de får ladda lite så vi vet att den klarar att ladda mer än bara själva början på spelet. Ja då, det verkar ju fungera alldeles utmärkt. Och det var tydligt märkt med för en gångs skull. Bra gjort Pucko! Bra jobbat Pucko! Ta vi den, oj! Bomb! Vad händer nu då? Var det en bomb? En sån som slutar ladda av någon anledning. Jag har ingen aning om varför. Okej, okay. Jag ger den en chans till. Vi laddar in. Vi startar om här. Och så laddar vi in Workbench. Så ser vi vad den säger om den disketten där. Dogfight. Dogfight, frågetecken. World class leader, den... Den verkar ju spännande. Så den laddar. Ja, alltså jag kommer att testa de här disketterna som inte funkar i en annan dator. Så att det inte är det där grafikkortet som ställer till det. Oil Imperium. Alltså jag har ju spelat in så mycket videomaterial nu så det kommer ju ta en vecka innan jag har kunnat redigera allt det här. Jag har ju tagit typ en vecka att spela in och gå igenom de här 300 disketterna. Jag har ju fortfarande typ 30 disketter kvar. Är du färdig eller? Jag stoppar in bomb nu. Bomb. Vad säger du om den? Där står ju skis bomb. Och den är till synes tom. Så det är en sån diskett som ska laddas. Från början. Ja, vi skriver till det här. Det går att läsa i framtiden. Bomb. Boom. Nu tar vi. Oil Imperium. Där har vi den.
Det var mer grejer på skärmen. Man kan installera dem på hårddisk. Men så står det format game disk. Ja, tar vi en annan då och dricker öl idag. Ja igen. På en söndag. Ja, det är för jävligt. Undrar om man ska fortsätta idag. Kom igen. Den bara slutar ladda. Starta om datorn. Och försöker bota direkt från spelet. Nytt klipp mitt i allt. Ja, vi laddar Oil Imperium. Från kartong 5C. Och jag har precis försökt ladda det här spelet från Workbench. Men nu så försöker jag bota spelet direkt från disk istället. Men det är samma resultat. Den slutar ladda helt plötsligt utan att säga någonting. Det blir frågetecken på den. Nähä, det var två diskar där. Frågetecken. De var i alla fall märkta. Stod i ordning och allting. Det är synd att spelet inte fungerar. Vad står det här då? The War in the Skies game disk. Den kanske har med den disken att göra som jag hade framme här innan. Ja. Jag känner igen den här informationen lite grann. Var det inte bomb som hade det så det stod skis på? Som de hänger ihop på något sätt. Ja. Kolla. Det kommer i alla fall en... The Ancient Art War in Skies. Skies. Är det jag som läser illa eller? Skies, skies. Ancient War in Skies. Game. Cool med disketten där i alla fall. The Ancient Art of War in the Skies. Så fan att man inte kunde skriva på disketten vad det var för någonting. Nu skriver jag här i alla fall. The Ancient. Art. Of. War. In skies. In. The skies. Stretch screen, 60 Hz, jag vågar inte. Install, alltså det är något flyg, någon flyghistoria är det ju. Och så står det ju bomb på den andra disketten, undrar om det hänger ihop här. Sen står det fight the bomber, 2. Sen Middle East conflict på den sista disketten. Börjar ju närma sig att jag har gått igenom. Nu ska vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 26. 26 disketter plus 2. Det är 28 disketter kvar att gå igenom. 28 disketter. Please insert the airbase disk. The airbase. Alltså jag läste på någon diskett här. I all den här röran så stod det airbase. Airbase. Det gjorde det faktiskt. Kan den stå här? Så nu måste jag börja kolla igenom lite här. Den.
Där. Jag hade det i minnet. Kolla, det står airbase på den. Då testar vi. Nu håller vi tummen att det funkar. Och det är en Kodak med. Det verkar ju lite, vara lite logiskt i alla fall. Kan det vara så jäkla turligt? Alltså den disketten. Den låg ju i någon av de andra här. Det var därför den inte ville ladda. För det är ju diskett 2. Alltså allt det här med att rätt diskett inte hittas och så vidare. Det beror enbart på att grejen inte är uppmärkta. Så det här slavet må inte märka upp saker. Det är det som ställer till det. Men så verkar det ju inte funka i alla fall. Eller? Man fortsätter att läsa in lite och sen så är det bara svart skärm. Mm-hmm. Kolla här nu vad vi hade gått miste om. Om inte jag hade fortsatt så här. Och allting handlar om att saker hamnar på fel ställe. Och det går inte att identifiera den här disketten. Vad den tillhör för någonting. Skriva game disk på den här. Det är ju helt jävla meningslöst. Vi vet väl för fan att det är ett spel. Jävla bitur. Nu är jag sur igen. Det var så jävla komplicerat. Kolla! Hur fan ska man kunna identifiera att de här två, de hör nog ihop. Men det är Kodak på båda. Ja, de här två hör ihop. Stod på två helt olika ställen. Det är skrivet. Alltså kolla. Mm, de här hör ihop. Det vet vi nu. Nu vet du det. Efter att jag tagit reda på det. Inte tack vare er som har ägt de här grejerna innan. Hashtag 2. På den. Och sen så är det ju ett långt namn på det här. Men det spelar ingen roll. Vänta. Please insert the labeled Marcus into any drive. Jag tror det är den han frågar efter. Men jag skriver nu. The Moment in Art. Det är ju så långt namn. Moment in Art. War of in the sky. Mm, de hör ju samman här. Stoppa in diskett 2 igen. Jag har en fråga efter den då. Nej, nu säger den. Please insert the disk labeled Marcus. Är det denna då eller? Det står ju save med stora bokstäver. Det får vi ta reda på vid ett annat tillfälle. Om jag nu hittar den. Nu har vi i alla fall kommit så långt. Nu stoppar jag ner dem här. Det är ett steg framåt. Det, har vi tur så är det den här. Fighter Bomber bla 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 2. Det märker vi om det. Det var inte den. Och det här, det står ju 2 på den med. Så det här lär ju inte kunna bota upp och starta något spel. Det är ju helt säkert. Här står Middle East Conflict. Och det är ju också en Kodak. Det hör inte ihop med detta. Nej. Då botar vi om. Den blev startad. Och det var ju här nu. Det här långa namnet på det här spelet. Det var ju 2 disketter. Plus frågetecken. För den krävde någonting mer där. Men. De var okej. Det funkar ju. Och sen är det nog likadant här nu igen. Att det är en hårdvarukonflikt. Med det här spelet. Då tar vi ut den igen. Och reboot.
skriver vi ner den. Middle East conflict. Har vi fått nog av egentligen. En. Och så frågetecken. Den gjorde ju någonting då. Oh. Ja. Nu tar vi och märker upp den här. Det har vi redan gjort. Det hade ju jag glömt för jag var inte nykter igår. Så. 5D. Vi börjar ett nytt klipp här. Ja, då går vi på 5D. Det är den näst sista lilla lådan med disketter. 5D står det där. 5D. Jag har lite text här. Ja, på lådan. Så vi börjar väl med, här står Sensible Sucker 1. Jaha, okej. Okay. Ska vi börja med den nu igen? Vi laddar den i alla fall. Skriver vi här i blocket att det är 5D. Sensible socker. Och det är bara en diskett. Kan det vara så enkelt? Det står ju hashtag på den. Mm-hmm. Från 92. Ja, den fortsätter ladda. Frågar den efter en diskett sen så kan man ju få behöva sno den från Sensible Socker som vi hade här i början. Ha! Det var ju hashtag 2 på den. Kanske de hör ihop då. Mm. Jag vill ju minnas att vi fick igång det där jävla Sensible Socker i alla fall. Ja, får se vad som händer här. Han spelar klar sin musik i alla fall. Ladda då. Kom igen. Ladda, ladda. Ja, nu frågar han efter 2. Vi testar då. Om det nu funkar, då ska de stå bredvid varandra. Inte i varsin ände av en låda, va? Passar ni ihop? Funkar ni ihop? Nu fortsätter ju ladda, så det verkar ju vara någonting på gång här. Kom igen! Det står ju inte ens Sensible Socker på den kartongen heller. Gör du det på den då? Ja, skriv så man kan läsa det. Ja, det här är ju en unzip-grej som man håller på med nu. Man aldrig blir färdig kanske.
Laddar du lite? Ska du göra nu? Nej, du borde varit färdig med det här laget. Det är helt orimligt. Det är helt orimligt. Är det? Vi ställer den där i alla fall. Du har noterat den. Så jag vet enligt mina anteckningar vad grejerna finns. Och så ställer vi tillbaka den. På sin plats där. Och det är där den är nu i anteckningsblocken. Och hade de fungerat ihop hade jag ställt dem ihop. Då tar vi Battle Chess. Are you ready? Tydligen inte. Not a dose disk in drive. Hej, är det inte det? Nej, då är det väl inte det. Nu säger det alltså. Det gick ju snabbt. Ja, helt oläsligt. Vilket trams. Det är nästan omöjligt att reda ut det här till 100%. Ja, ser jag. Ja, går inte läsa vad det står. Det är ju helt jävla omöjligt. Vilket jävla trams. Ligg där istället. Sen har vi Winter Games 2 disk. Och så är det något kladd bara. Ändå så verkar den ju börja ladda in. Nej, den säger ju samma sak om de här två disketterna liksom. Så att den... Då tar vi PM hashtag 1. Funkar det då? Efter jag har botat dem. Aha, den tar det direkt. Nej, vi botar dem. PM 1. Vadå PM? Hashtag menar jag. Ah! Aha! Står där då. Fortsätt att ladda i alla fall. Den här skyddet här. Den fjädern har gått sönder. Gremlin, Realms of Fantasy, Premier Manager, 1992. Jag vill fråga efter nästa diskett, den ligger här. Please use the protection wheel to line up the correct shirts with the correct... Type in... Please type in the code inside window 13. Då trycker man enter bara. Aha. Click on a box to enter your name. Mm. Då tar vi continue då. Wow! Please insert disk 2. Gött. Helt otroligt med att de var märkta. Nu är den disketten lite så jag är osäker på att det funkar. Den fortsätter ladda.
Premier Manager heter den ju. Det verkar ju funka. Det är okej på den. Det verkar faktiskt funka. Kan det vara så tydligt att det funkar? Sen vet inte jag hur själva spelet funkar. Ingen aning. Klicka till du dör. Ja, det verkar funka. Det är nog något, det är bara jag som inte vet hur själva spelet funkar. Då tar vi och fortsätter. Ja, nu ska jag ha ett nytt klipp nu. Vi tar... Det står hockey på denna. Kan det vara så roligt? Hoppas att det funkar. Det är kul med lite hockey. Nu ska vi fortsätta här på kartong 5D. Och kör in F1 GP står det på. Formula 1 Grand Prix måste det stå för. Tyvärr så att den här disketten. Det är nummer 1. Och sen nummer 2 finns inte. Men 3:an finns. Men för sakens skull så laddar jag in och ser om det startar. Så då vet jag i alla fall om första disketten fungerar. Men kanske det är någon där ute som säger, ja men jag saknar ju den första men jag har de andra. Kan man ju... växlar där ju med varandra, så kompletterar man varandras spel så. Ja, här måste man trycka någon gång verkligen. Man kommer upp olika texter. Så jag har diskett nummer 1 och 3. Och jag vet redan att detta fungerar för att jag har lyckats ladda det här under tiden som jag får ladda över mina filer och sånt. Så har jag jobbat här samtidigt. Jag är sån multitasker. Och så dricker jag öl med. Det är för jävligt. Ja. Jag är lite sån. Jag gillar på något sätt att ha många bollar i luften. Men sen kan det gå till den gränsen att man tappar kontrollen över vad man håller på med. Och då blir det komplicerat. Så när man gör vissa grejer då vill jag verkligen bara fokusera på det jag gör då. Så inget annat ska störa mig. Så nu har mobiltelefonen i flygplansläge när jag spelar in här. Så att det inte plingar med sms. Jag missat det en gång av alla gånger jag spelat in. Det var Robin som skickade meddelanden. Då behöll jag det i videon. Jag tyckte det, ja. Jag får väl visa att jag är med mänsklig. Eller vad fan det heter. Det som är jättebra nu det är att jag skriver upp allting. Sen kan jag skriva in detta i ett Word-dokument. Då får jag full koll på vad som finns och inte finns. Och sen så behåller jag de här anteckningarna så jag kan kolla här. Då vet jag var någonstans det finns. Så då bara kolla igenom listan. Eller ännu bättre då när man har Word-dokumentet. Kan man ju till och med ha det på fil i mobiltelefonen. Och kolla igenom mobiltelefonen. Ja, var är disketterna någonstans? Ja, men där är det spelet. Liksom. Databas. Är ju väldigt bra att ha. Istället för att bara ha kartonger med okända disketter som inte är uppmärkta. Som det här liksom.
Och nu så är det ju så att han frågar efter diskett 2. Och jag vet inte vad den är. Jag vet inte ens om den finns. Den borde ju vara, de borde ju, eftersom de har gjort sig mödan och skriva så här på dem, så borde den ju se likadan ut. Jag är rätt tveksam till att den finns. Bara för sakens skull ska vi mata in den då. Ja, vi chansar lite. Helt vansinnigt. Vi kör den. Nej, givetvis. Givetvis var inte det rätt. Ja. Det var det då. Då tar vi de 2 disketterna. Ställ i kartongerna. Så tar vi nästa. Och det, jag har fuskkollat på den här. Så jag vet att det den heter California Dreams. Ah, nu sitter ju Workbench-disketten är där uppe. Den börjar ju ladda det hålet. Vad får den väl göra det? Jag ska inte avbryta den. California Dream. Eller Dreams. Och sen så står det en diskett, Saved Games, med blyerts, som vanligt. De hade inte sådana pennor på den tiden. Jo, det fanns ju tuschpennor, men de hade inte lärt sig använda dem. Alltså det är fortfarande så att idag att människor, de går runt med mobiltelefonen, tar en massa bilder, och likadant det här med att de för aldrig över informationen från sina SD-kort och mikrokort inne i sina kameror. Utan sen bara, mina bilder funkar inte. Nej, har du inte kopierat dem typ 5 gånger för att säkerställa att du aldrig blir av med dem? Nej, men de fanns ju där. Ja, men det funkar inte på det viset. Idiot. Jag försökte tala om det här för några i min närhet, men nej. Jag är typ dum i huvudet. Street Rod står det där. Men ändå så heter ju själva spelet California Dreams. Som jag har fattat det. Det var jag skrivit på disketterna, så det kan man hitta det. Så, vad ska vi göra nu då? Jo. Det står att vi ska stoppa in diskett nummer 2. Och så klicka på vilken knapp som helst. Och då får jag check som är fel. Ja, då sket det sig. Det var synd, för jag tyckte det spelet verkar rätt spännande. Ja, ja. Då får det väl vara så då. Mm-hmm. Då ska vi ladda någonting som heter 4D Sports. 2 disketter. Ja, ah. Jag tar ut den och så laddar jag om den från början, för den det botar ju själv den. Jaha, vad har ni gjort i helgen då? Jag har hjälpt Robin med att få ihop det här med högtalarna så långt som vi kom i alla fall, på de timmarna. Ni skriver i kommentarsfältet vad ni har pysslat med i helgen. Var det de här låtarna som E-Type han lyssnade på när han började skriva sin musik, eller? Jag kanske skulle ta göra en sån låt på min maskin. Har ni sett mina, eller hört mina låtar på, vad har jag gjort? My Music Creations. Eller något sånt heter ju min spellista. Jag har gjort ett antal låtar och en del av dem är jag riktigt nöjd med. Ocean gillar jag.
Det verkar vara någon annan som gillar Ocean med och vissa delar av den, för den är uppe i 120% i views. Det är helt fantastiskt. Loading 4D engine, och så ska vi stoppa in diskett nummer 2. Och press any key. Jaha. Den räknar bara tangentbordet i detta läget. Den räknar inte joystick som det. Jaha. Funkar ljudet? Fungerar ljudet fortfarande? Nej. Unbelievable. Totally unbelievable. Ta en stund att ladda detta spelet. Jag är redan fuskladdat detta. Så jag vet att det funkar, man. Ja, då vänder vi blad här, för nu är det dags och alldeles strax är det dags att ta den sista 5E-kartongen. Ja, ett sånt här grymt spel. Alltså det är grymt dåligt, jag menar inte att det är grymt bra. Grymt betyder bara att det är grymt! Vi skriver M, enter. Det är den rätta koden. Nej, skämt säger du. Det här är ju spelet är crackat, så man kan ju skriva vad som helst. Det är till och med så man bara behöver trycka enter ibland. Man behöver inte ens skriva något. Ja. Är det lovande det här spelet, tror ni? Alltså, man har blivit så fruktansvärt bortskämd nu, som man har liksom bilspel som är på en helt annan nivå. Det här är ju mer eller mindre ett skämt. Däremot de gamla som Midnight Resistance och grejer, det är ju fortfarande jävligt bra. Medans någon form av tredimensionell grafik i en sån här gammal maskin, det är nästan intill hopplöst. Samma med mjukvarudelen är väl inte heller någon höjdare. Det skulle behövas 3000 disketter för att göra det här vettigt. Det får inte plats på 2 disketter, det är ju bara så. Jaha, ja, kör vi av vägen. Ja, ja, man ska ju inte köra full, det har jag ju alltid sagt. Nej, han växlar ju manuellt själv. Det är ju mer rätt intressant. Ja, men då är vi i alla fall klara med den. Han har gått igenom allt och kartlagt. Nu tar vi fram 5E, den sista. Fan vad gött ska bli när jag har gått igenom allihopa här nu. Ja, nu ska vi börja på 5E. Nu närmar vi oss slutet, för det här är den sista. Hur många disketter har vi denna? 12 stycken. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 disketter. Ska vi se. Har de skött sig? Där står Sim Earth, hashtag 1. Ja. Jaha, jojo, jojo. Alltså jag har gått igenom 308 disketter eller något sånt där. Ja, jag har gått igenom fler egentligen, för vissa av dem har jag gått igenom flera gånger. Men nu börjar det närma sig slutet här. Det är alltså 12 stycken disketter kvar. July 1992. Ja, hur gamla var ni då? Har vi någonting? Simulation Earth. Är det ett spel eller vad är detta? Det står Aquarium på den andra. Ja. Dricker lite mer öl här. Söndag kväll.
Det är bra att ställa ölen där framme. Spelar man ut och rinner ut på golvet istället för på datorn. Ah, det är inte så lätt att välta i kullen när den står där framme. Ställer man den här så är det bara... Maxis Presents. Måste höja volymen. Det verkar ju coolt ju. Ja, fortsätter den ladda. Det var nog joystick button 1 som den reagerade på. Som jag fattar det. Men ändå så är det ju muspekare där. Så då tänker man att ja, men det är musen jag ska klicka på. Det var ju snyggt ju. Hoppas detta spelet funkar. Det kanske är riktigt bra, det vet man aldrig. Det finns ju verkligen bra spel till den här gamla datorn liksom. Gör det ju. Och som jag sagt många gånger tidigare. De här spelen som jag inte har fått att fungera på den här maskinen. De tänker jag testa på. Och göra separat video på sen. Och testa på. En annan Amiga-maskin. Jaha, det ser ut precis som SimCity fast nu är det ju SimEarth istället. Mm. Det är två disketter, så vad ska jag göra för att kunna testa den andra? Edit. Motion. Ja, nu går jag tillbaka här nu då. Jag har ingen aning om hur detta funkar alltså. Det här är ju ett spel som ligger och jobbar i Workbench. Man kan ju bara göra så. Ska man ladda in Aquarium istället. Det verkar ju ligga två spel på den här. Mm. Det verkar ju helt okej. Skriver vi SimEarth. Två disketter, vi skriver att båda är okej. Okay. Så tänker jag ändras över tid. Så tar vi ner dem igen. Ställer vi den där. Ja, oh, jag har tagit ut. Så. De är ju märkta med. Så att. Nu har vi då. Har vi då The Cycle. Var på den här disketten. Kör vi in den. Alltså under tiden jag har spelat in de här videorna så har jag ju suttit mycket med. Ja, Grand Prix Cycles. Check som är fel. Ja, det är inte allt för ovanligt. När man låter damm och skit komma in i sina disketter. Eller vad fan är frågan, jag vet inte. Grand Prix Cycles. Står det där på disketerna? The Cycles, då är det ju bara ju. En diskett. Den är ju lite rutten alltså. Så. Fighter Bomber. Hashtag 1, så det behövs en diskett till antagligen, men ser vi inte här ju. Lyckas nog inte med den här heller. Det blir kanske lite sådana disketter som... Oh! Det ser ju coolt ut. Det var gött om detta spelet med fungerar bara med en diskett. Så att det är de senaste banorna eller någonting sånt som så man behöver diskett 2. Ska det bli en sån här frågetecken? Fighter Bomber. Fan stod det på disketten, kan man inte göra ihåg. Brukar för många öl. Fighter Bomber from Activision.
Nej, det verkar skedet så då. Står då. Ja, då står det fighter bomber. Bomber! That's a bomber. Test drive. Fanns det på den tiden? Va? Fanns test drive på den tiden? Gör man mig. Are you kidding me? Are you kidding me? Stavas R-U. Are you? Ja, det kan man räkna ut. Mhm. Får vi ta nästa diskett då? Test drive 2. 12. Ja, test drive 2 då. Test drive 2. En diskett. Och det är ju X på den. Är det någonting man ska ladda? Är det så att jag har gått igenom många? Alltså när jag får så att man fortsätter. Ska jag ha Kickstart 1.3? För den är för modern för att kunna ladda in ett gammalt spel. Kan ju vara så alltså. Kan inte någon där ute hjälpa mig med det här? Mm. Not a dose disk in drive. Nähä. Det är alltså ingen dose disk. Det är ingen dose disk. Det säger du nu. Kom igen då. Ladda in Workbench då. Det gör den utan att du behöver göra mer. Nej, starta om igen då. Nytt klipp. Mhm. Ta ut den där. Vi ska ladda in Workbench här nu. Nu är sluttampen på. Nu är inte många disketter kvar alltså. Men om det fylls i ett videoklipp, det vet jag inte. Det är ju... Det står Nigel Mansell, va? Nigel Mansell. 1 och 2. Carl Lewis, 1 och 2. Sen har vi Stunt Car Racer. Och sen står det Chaser. Okej. Det är de disketterna vi har kvar. Det är totalt 6 stycken disketter. Men jag håller på med... någonting här nu, vad står det på den? Ports of Call. Och den funkar inte riktigt. Jag har ju det spelet på en annan diskett så att... Ingen fara om inte den funkar egentligen. Men jag kastar inte undan den för då tappar jag ju... ordningen. På alla grejerna. Ja! Då kan vi väl ladda in Ports of Call. Yes! Ja, då har vi den där uppe ju. Därmed så fungerar rätt bra för att vara en sån gammal kulmus. Inte för att den är speciellt kul, men det är en kulmus i alla fall. Det här gamla uret där istället för timglas. Ports of Call. Ska vi se. Klar att ladda eller det blir blank out. Det kanske funkar. Ska vi Ports of Call här. Jag checkar sig med fel båda. Stoppar vi den där. Kör vi Nigel Mansell istället. Han är fotbollsspelare va? Nej, jag bara skojar. Det hade varit någonting det. Ja, Nigel Mansell, det är han fotbollsspelaren. Idiot! Jag är rätt bra på kul själv. Det är ingen som blir sur för att jag har roligt själv, va? Eller? Jo, folk blir sura för allt möjligt. Den laddar så jävla tyst. Glömmer du ta ut Workbench-disketten så det är därför. Den håller på att ladda nu.
Ja. Det är inte lätt att hålla reda på allt. Det är många, de kan inte hålla reda på det som jag håller reda på när jag packar ens. Ändå är de nyktra. Mm. Och det står till med Lotus 3 på den här. Det finns ingen Lotus 3 i den här. Alltså ingenting stämmer. Jo, när jag är med så stämmer. Men annars så, det som är inskrivet här på den, det är inte det som är i den. Vad är det för nytta med att skriva någonting på en låda när grejerna sen ändå inte är där? Va? Idioter. Pucko. Om ni tappar en sån här låda, bara tappa ut allt på golvet. Nu ska ni kunna veta var det kommer ifrån då. Sketer sig. Fan, vilket konstigt sätt att hänga sig på. Sorry. Ja, det hjälper den. Vi gör så här. Vi startar om med den. Och se om den botar det. Det gör den nog. Ja, det gör den. Kom igen! Kom igen nu då! Nagelmänsel, come on! Come on, Nagelmänsel! Varför startar den inte? Varför fortsätter den inte? Ja, men det är dysk show. Det vill vara. Kom igen då. Jag har inte tid. Jag måste se en kväll med Luke. Jaha. Då skets alltihop. Nej, det gjorde inte alls. Då har vi han. 5 sekunder kvar. Det är bra med feedback. Tack så mycket. Då räknar jag inte ens ner. Datorn rakar inte bara. Ni vet vilken nagelmänsel det är. Var ute. Behöver inte skämta om den mer. Han var en jävligt bra fotbollsspelare. Please press fire or return. Return to what? Yes! Det här verkar ju fett alltså! Wow! Yes! Funkar ju! Så långt. Ja, det var ju på den tiden när Lillövers Johansson körde med. Och det här spelet är 2 disketter. Det är ju rätt gött att det inte är mer. Men kanske spelet suger, men bara för att det inte är 58 disketter liksom. Nej, tror jag inte. Ja, jag är rätt nöjd med den här joysticken så långt. Tycker den fungerar bra. Den har vaknat mer till liv, men när man har använt den lite. Kolla. Jaha. Race circuit tar vi. Nationalitet. Fan, finns inte svenska flaggan? Är det diskriminering? Det skit i vilken flagga det är, vi bara kör. Nej. Tires, gears, race, circuit. Där ska de vara. Så. Man kan göra en massa inställningar och sånt. Nu så ska vi stoppa in diskett 2. Ställer den så. Det fina med det här är ju sen så liksom, om man vill köra detta spelet så stoppar man ju en disk i varje disk drive. Då slipper man ju hålla på och krabba. Alltså det närmar ju sig verkligen slutet nu. Ja, nu fortsätter här och laddar in Nigel Mansell. Världens bästa fotbollsspelare. Ja, ni vet att det skojar med allt.
Den räknar ner här nu. 15 sekunder kvar. Oh, yeah. 2, 1, 0. Nu är det sista diketen med, så jag hoppas verkligen det funkar. Kom igen. Jävla. Alltså det är ju rätt fin grafik för sin tid det här. Man ska nog gasa med knappen. Sådär. Det här var ju grymma grejer på sin tid alltså. Inte helt omöjligt att spela heller. Man klarade ju första svängen liksom. Ja, jag ger det här spelet ett bra betyg för sin tid. Man kan inte jämföra med någonting idag liksom. Det svåraste är nog att komma om de som ligger framför. Annars att hålla sig på banan går ju väldigt bra. Jag menar många öl har druckit nu, jag hinner ändå med. Outrun tycker jag är välbalanserat mellan svårt och lätt. Det här med att man måste sakta in lite grann innan kurvorna eller ligga väldigt rätt. Då klarar man. Det här är ju nästan för lätt ju. Nästa. Har vi någon checkpoint här eller? km/h till 100 på några sekunder för att du körde in i skylten. Jag gör den vita pricken här, så det blir högre här då. Det är ju faktiskt... Det visar ju banan där uppe till... högst uppe i bilden. Ska vi köra i mål eller? Det står kilometer i timmen men så det är anpassat till våra metriska enheter. Oj. Jag glömde totalt att svänga och ändå så liksom jag kraschar inte. Det är lite snällt det. Ja, nu är en skarp kurva här. Trots att det var så skarp kurva så var det jävligt lätt att ta. Final lap. Are you kidding me? No way. Jävlar vad snabbt han stannade. Han axar ju sämre än vad han stannar. Det var det. Det var kul att det funkar i alla fall. Jag är alltid glad när det funkar. Då ska vi ta Carl Lewis. Ja, då ska jag försöka köra sluttampen på det här. Det är ju Carl Lewis nästa. Nu är det ju bara 4 disketter kvar. 4 disketter. The Carl Lewis Challenge. Vad kan det vara för någonting? Jaha. Vad kan det vara? Vet man aldrig. Ja. Det är nostalgi detta.
Fortsätt att ladda då. Stoppa i diskett nummer 2 i den andra läsaren. Så den kan ta den direkt där. Ska vi se. Vi tar full simulation. Aha, var det där man skulle klicka då? Aha. Make your choice. What? Kvittar bara klicka gärna. Nu ska man komma vidare. Va? Jaha. Okej. Okay. Jag skulle klicka på joysticken helt plötsligt. Det är pekaren. Och sen så bara... Det är ju det första sportspelet som verkar funka i den här. Ja, vi tar den. Även om jag inte gillar valet. Ja, kom igen. Kör allihopa då. Så. Jaha. Ah, det var en pekare. Jag fattar inte det. Han bara stod där nere. Next trainer. Done. Var är själva pekaren? Ja, men lägg av. Kom igen. Vad ska jag göra nu då? What do you want? Det går inte att ta pekaren högre upp heller. Alltså varför funkar ingenting? Nej, för musen ska vara i den andra porten. Och varför fungerar själva musen då? Ingen aning om hur man startar detta. Shit. Ja, sorry Carl Lewis. Du åker ut. Själva spelet fungerar ju i alla fall. Jag kan testa mer på det en annan gång. Vi laddar den. Vad det nu var för någonting. Jag vill bara bli färdig nu. Carl Lewis. 2 disketter. Och de är OK. Jag fick aldrig testa 2:an. Det ser vi en annan gång. Mhm. Jeff Jam. Stunt Car Racer. Stunt Car. Gav du upp eller? Verkar så. Ja. Ytterligare en som gav upp. What the fuck, tog det sån jävla tid för den och processa det? Jag har redan spelat. Jag har en till your name. Fuck off. Don't Go Racer 1 och den är OK. Tyckte fan jag satt och väntade länge, men... Practice. Start racing season. Jävla vad segt det är då. Det funkar ju. Synd att hela jävla spelet suger bara. Chase. Sista diske. Håll i er nu. Håll i er. Håll i er nu för fan. Håll hårt i stolen. Den sista disketten! Woo! Åh, gött. 320 disketter senare. På ungefär. Det finns ju vissa av de här spelen som jag känner nu att... Oh, det vill jag spela igen. Faktiskt. Så är det. Vissa av dem var riktigt bra. Vissa var jag väldigt imponerad av. Vissa blev man ju väldigt besviken på, men ja, ska vi se hur det går med den sista. Kolla! Kan det fungera? Spelet suger kanske, men det funkar i alla fall.
that's what I'm talking about. Hej. Kan vi gött? Det var inte sådana där jävla Jaguar-helveten. Det hängde sig totalt i den där jävla... Nej, det svär jag bara. Det var väl här. I denna. XJ220. Det gick inte att få den att välja bilstereo typ. Men spelet fungerar. Verkar ju fungera. Gasa då! Är det broms på knappen eller? Jag väljer växel på knappen. Det var därför det skriker. Så det här också... Något försök till bilspel på den här tiden. Jag tycker det här var bättre än Nigel Mansell. Sorry. Även om bilen inte är lika flashy som en Formula One. Så. Ja, vi ska svänga höger snart. Verkar det som. Om en timme. Det fungerar alldeles utmärkt. Åh jävla. Gled ut på slutet där. Måste man växla med? Det är avancerat det här alltså. Ah, fan, inne bland stenar och grejer. Nej, nu är jag jävligt nöjd med detta alltså. Äntligen! Jag har gått igenom 320 jävla disketter. Jag har gått igenom. Fattar ni vad jag har gått igenom? Fattar ni hur krävande det här har varit? Nej, jag har inte. Jag har gått igenom 320 disketter. Jag var tvungen att dricka öl på slutet här. Jag pallar inte annars. Ja. Nu får det bli lite 240 meter och sånt där ute. För jag orkar inte med det här. Det är skitjobbigt. Ja. Jävligt gött att ni som har kollat alla de här videorna. Tummen upp för er. Om det är någon som har gjort det. Vi ses i nästa video. Hej så länge.